Marie Sedén heter jag. Jag har träffat några av er tidigare. Jag är konstnär och jobbar också med ett projekt som heter Teaterverkstad. Och det är ett samarbete mellan Ånge Kabaré, Studieförbundet Bilda och Liden Mittland. Här är delar av Ånge Kabaré. Föreningen har funnits i 20 år och började med kabaréföreställningar. Men har mer och mer gått över till att göra sommarteaterproduktioner och ungdomspjäser och kursverksamhet som har allt med teater att göra. Bilderna ni kommer se nu, det är lite bakgrunden till det här, de senaste årens föreställningar. Vi jobbar väldigt ofta generationsöverskridande, pratar för fort, eller? Nej. Vi jobbar med egenskrivna manus, vi jobbar med egenskriven musik. Och allt bygger på en lokal historia, alltså någonting historia från orten. Vi försöker alltid att vara där det händer, på plats, så nära som möjligt. Så vi flyttar runt varje år. Bakgrunden till projektet är att vi aldrig haft en riktig bas att vara på vad det gäller replokaler, förråd, kostymverkstad, liknande. Och vi har försökt få medel och resurser till det i flera år men inte lyckats. Först nu har vi ett ettårigt projekt som är EU-finansierat. Där vi har byggt upp den här basen, där vi har replokaler, där vi har vår kostymverkstad och scenografi. Vi har ett år på oss och det har gått 5 månader nu. Och föreningen har, skulle jag vilja säga, exploderat. Jag tappar räkningen på många medlemmar vi är nu, men vi vet att vi har 200 gruppsammankomster första halvåret. Så det är fullt i den här verkstaden, replokalen, varenda dag. Våra problem är hur vi ska finansiera det här efter projektet. Vi har gjort ett omtag nu för att söka pengar hos kommunen igen. De är ganska positiva, men vi vet inte om vi får några resurser. Och då efterlyser jag lite grann goda idéer och goda exempel. Vad har ni för erfarenheter? Hur kan man finansiera sån här verksamhet? Här ser ni bilder från vår nya lokal. Tidigare så förvarade vi alla våra grejer på 5 olika ställen och vi bytte replokal varannan vecka ungefär. Så att det här är jättebra för oss. Men hur ska vi kunna behålla det här? Får vi inga pengar från kommunen eller någon annan så måste vi lägga ner. I höst. Det är så.